imorgon väntar årets viktigaste match, nämligen finalen i Sanktan. Vad känner ni inför det? Ja, det är ganska nervöst och vi vet att vi möter ett ganska bra lag. Och de är fysiskt starka och hoppas vi vinner. Steven, vad känner du inför imorgon? Jag är lite nervös, men allt kommer gå bra. Jag hoppas på att vi vinner mot Häcken. Och vägen till final, vad tycker ni om det? Hur har det gått? Mot IFK så vann vi med 3-0 och det var ett bra tempo och spelade bra fotboll. Och matchen mot Gais vann vi med 1-0. Hur kändes den matchen, Steven? Det känns bra att vi vinner, fast koncentrationen var inte där. Vi spelade bra. Som tur så är Martin mål. Och med Martins mål så gick ni vidare till semifinal mot ÖIS. Och där vann ni med 4-0. Vad var skillnaden mellan Gais-matchen och ÖIS-matchen då? Vi hade bättre koncentration, bättre bolltempo och... om vi tar Häcken som motstånd imorgon då, hur känns det att möta Häcken? Det känns jävligt tufft och vi har vunnit en gång mot dem och de har vunnit av oss. Så vi hoppas på en seger imorgon. Och Mark, vad tycker du om Häcken som motstånd? De är fysiskt starka och de har bra tempo och de är ganska snabba av kanterna. Vad tror ni om resultatet imorgon då? Jag tror vi vinner med 2-0. Steven? Jag tror det blir en riktigt tuff match och vi vinner med 1-0. Så här i slutet, är det något mer ni vill tillägga inför imorgon? Ja, vi har haft våran tränare i många år nu. Och det här är nog vår sista match med han. Och vi vill vinna. Leif, imorgon spelar vi för dig. Jag heter Marcus Arit och går i Backa Spinnet 6. Hej, jag heter Steven Tran och jag spelar för Backa Spinnet 6. Glöm inte att gå in på www.rodealvarado.com.